Nazismen kan krossas med klasspolitik. Att man bygger ett samhälle som inte skapar utanförsområden, utan ett jämställt samhälle. Det kan krossa nazismen. Samt att vi alla som medborgare tar vårt ansvar och vänder oss emot dessa mörka rörelser som förnekar först andra världskrigets stora katastrofer med utrotning av judar, av romer, av homosexuella, av alla med vänster och sikte, så som skedde i utrotningslägen i Tyskland och Östeuropa. Så organisera er, gör motstånd mot de här krafterna. De ska inte få visa sig på våra gator och torg, för det finns en beslut efter andra världskriget vid Nürnberg eftergångarna att nazism är brott mot mänskligheten. Brott mot mänskligheten ska inte promenera på våra gator och torg. Tack för mig. Jag tycker inte att vi allt för lätt ska ta allt för lätt på det här med nazismen. Ni har hört de senaste dagarna om att de högerextrema rörelserna i Sverige och i många andra länder utöver Europa, de samlar sig och går ihop. De vill göra sig rumsrena, ungefär som Sverigedemokraterna har liksom plockat bort de stålhättade skorna och bomberjackorna och satt på sig kostym och slips för att bättre passa in med sin högerpolitik och också kommit in i riksdagen. Det är delar av samma rörelse, samma människofientliga, rasistiska, nazistiska rörelse som bara tar sig olika uttryck. Så, jag varnar er för att de här bruna råttorna som står där borta, de kommer att bli fler. Och de kommer att försöka tvätta bort sin stämpel av rasismer och nazism. Och kom ihåg att det är det här samhället som är ökande klyftor som gör att de har en grogrund. Att de kan växa sig större. Det är den nedskärningspolitik och den politik som har förts i flera decennier nu. Ända sedan EU-inträdet inte minst och ännu längre tillbaka. Där vi har fått ökade klyftor. Där offentlig verksamhet säljs ut. Och massor med skattepengar hamnar i skatteparadis istället för att gå till den verksamhet som de är tänkt för. Allt det här är också delar av högerpolitik och som ni bör ta strid emot och se till att det här vänder. Och det kan man bara göra genom att organisera sig, gå samman. Det är vi som är de många, vi som vill ha ett rättvist samhälle med minskade klyftor istället för ökade klyftor. Det är vi som är många, det är vi som kan bli flera och det är vi som ska organisera oss och visa inte minst de bruna råttorna var de hör hemma. Tillbaka till sina hålor. Då avslutar vi, men jag tycker ni kan gärna ta våra flygblad och gärna köpa tidningen Proletären där man kan läsa mer om vad som händer både i Sverige och ute i världen och helt fritt från fördummande annonser. Läs Proletären, men också ta emot alla andra flygblad som delas här på torget, för vi är flera organisationer här som har gått samman med det här mötet. Kommunistiska partiet, Revolutionär kommunistisk ungdom och syndikalisterna. Så vi, och vi är många fler ändå, det vet vi, som tycker som vi, som vill som vi, som vill ha ett jämlikt och rättvist samhälle och inte de här ständigt ökade klyftorna som gör en, utgör en grogrund för mörka krafter. De ska vi besegra. Tack för oss!